Hej och välkomna till denna film som ska handla om alkohol som organisk förening. En alkohol är en typ av organisk förening som innehåller den funktionella gruppen hydroxid, OH. Och den ser ut så här. OH. Den här funktionella gruppen, hydroxidgruppen, kommer att bindas till en kolkedja. Och beroende på hur lång den här kolkedjan är, som jag benämner som X här, så kommer den att avgöra vilken typ av alkohol vi har. Jag kommer nu ge tre exempel. De tre enklaste alkoholerna. Tänkte att vi skulle börja med metanol. Det kommer från metan. Och sen oländelsen här berättar att vi har en alkohol. Metanol består alltså av ett kol. Till den har vi bundit en hydroxidgrupp, den här alkoholgruppen. Och sen fyller på med väte. Detta är alltså metanol. Etanol kommer från etan, som har två kol. Oländelsen berättar att vi har en alkohol. Alltså två kol, en, två. Vi har hydroxidgruppen där, som berättar att vi har en alkohol. Och så fyller vi på med väten. På det här sättet. Etanol består alltså av två kol med en hydroxidgrupp. Fyller på med väten. Propanol, som är tredje, kommer från propan, som har tre kol. Oländelsen berättar att vi har en alkohol. En, två, tre. Sen lägger vi på alkoholgrupp och fyller på med väten. Det som är alltså gemensamt för de här tre är att de alla innehåller den funktionella gruppen OH här. Vilket berättar att de är en alkohol. Längden på kolkedjan sen berättar sedan vilken typ av alkohol vi har. Vi har från den allra enklaste metanol till här propanol. Det här går vidare. Nästa är ju butanol, pentanol, hexanol, heptanol och så vidare och så vidare. Det jag gjorde nu var att jag ritade strukturen för olika alkoholer. Det man också kan göra här är att vi kan visa lite vidare hur man ritar det här. Vi har som exempel 2-hexanol. Då tittar vi först på det här. Hexanol kommer från hexa, det betyder 6 stycken kol. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Och sen har vi oländelsen här. Här finns också en tvåa. Finns det ingen siffra så förutsätter vi också alltid att alkoholgruppen är på första kolet. Det betyder antingen där eller där, beroende på vilket håll man tittar från. Men här står en tvåa. Det betyder att oländelsen här, det vill säga alkoholgruppen, ska sitta på andra kolet. Alltså kommer den sitta här. Alternativt där, då beroende på vilket håll man tittar. Och sen fyller vi på med vätten. Så ser alltså strukturformen ut för 2-hexanol. Om vi istället tittar på 3-metyl-2-pentanol så får man börja fundera på först. Jo, här har vi pentanol. Penta, det betyder 5 kol. Vi börjar ju alltid med kolkedjan. 1, 2, 3, 4 och 5. Sen ser vi oländelsen här och en tvåa. Det betyder att vi har alkoholgruppen på andra kolet. Vilket kan vi sätta här. Dessutom vet vi att det på det tredje kolet så finns en sidokedja, metyl. Och det är ju CH3, alltså ett kol. Också sina medföljande väten. Efter det kan vi fylla på med väten på de andra. Där och där. Sådär. Det jag har ritat här är alltså 2-metyl-2-pentanol. Det här är ett väldigt kladdigt sätt att rita det. Om vi börjar med att titta på ett alternativ att rita det på så ska vi kolla på först på 2-hexanol. Vi ser att vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken kol. Det skulle man kunna rita som en streckformel med. 1, 2,
3, 4, 5, 6. Och sen på andra kolet så sätter vi vår hydroxid upp. Så här är alltså ett mycket snabbare sätt att rita samma sak. På den här då, 3-metyl-2-pentanol, så är det 5 stycken kol. 1, 2, 3, 4 och 5. På andra kolet har vi alkoholgrupp. Och på tredje kolet så har vi vår metylgrupp, så det var pinne rätt ut. Alltså ett annat sätt att rita samma sak på. Det här är 2-hexanol och det här är 3-metyl-2-pentanol. När vi tittar på alkohol och deras egenskaper så kan man se att alkoholens löslighet varierar. Och det beror på att den här hydroxidgruppen som finns hos alkoholer är vattenlöslig, medan kolkedjan som finns kopplad till inte är vattenlöslig. Det betyder att ju kortare kolkedja vi har på vår alkohol, desto mer löslig kommer den vara i vatten. Och ju längre kolkedja vi har kommer således att vara mer och mer olöslig i vatten. Det går alltså mer och mer och mer mot en opolär egenskap om man har en lång kolkedja. Jag tänkte ska rita upp de här två exemplen, metanol och hexanol. Metanol består av ett kol med en tillkopplad alkohol på det här sättet. Om vi nu ska jämföra detta med hexanol som har 6 stycken kol. 5. Och sen vår alkohol. Då ser vi att det är den här delen som är vattenlöslig. Och det är också här. Här ser vi att vi har bara ett kol kopplat på. Medan här har vi 6 stycken kol. Alltså, metanolens kolvätekedja består av enbart ett kol. Och därför molekylens egenskaper åt det mer polära hållet. Den här har en större andel av polära då ju. Jämfört med hexanol, där vi har en rätt så lång kolkedja. Och det här går då mer mot det opolära hållet. Den här delen är fortfarande polär, men vi har en större opolär del. Så ju längre kolkedja, desto mer opolär blir vår alkohol. Det vi också kan titta på är de flervärda alkoholerna. En flervärd alkohol innehar flera alkoholgrupper. Jag tänkte ta som exempel glykol och glycerol. Glykol är tvåvärd, det betyder att den innehar 2 stycken alkoholgrupper. Och då ser den ut så här. Då skriver vi glykol. Och den har 2 stycken alkoholer som ser ut på det här sättet. Tvåvärd, 2 stycken alkoholer. Glycerol däremot, den är trevärd. Det betyder att den har 3 alkoholgrupper på kopplad sig. Så vi ritar upp det här. Här har vi 3 stycken alkoholgrupper. Därför kallas den för trevärd. Både glykol och glycerol är utmärkta exempel på flervärda alkoholer. Därför att de har mer än en alkoholgrupp kopplat på sig. Det här var lite kort om alkoholer och lite av deras egenskaper. Tack för att du tittade.